han brukar så att han jag vet att han planlägger väldigt bra men han gör också en enkel insert se. Men jag skönar att han det avancerade han gör kanske vite hur det är och plugga sätta dem upp så det blir enkelt. Ja. Det är det för det är bra research. Ja. Det är så för det är Start. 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 Start.